Hallå! Nu har i och för sig halva maj gått, men jag har inte haft lust eller tid till att filma min april wrap-up förrän nu. Så det är nu det händer. Och i april så läste jag 5 böcker som jag tänkte prata om idag. Så yes! Och vi börjar med den första, som jag tyvärr inte har här, för det var en lånebok som jag var tvungen att lämna tillbaka till biblioteket. Jag har en bild här. Det var Så talade Zarathustra av Friedrich Nietzsche, som var en tysk filosof som levde främst under 1800-talet, början på 1900-talet. Och den här boken läste jag till en kurs i skolan, filosofi 2. En kurs som långsamt kväver mig. Men jag skulle anse att jag generellt är ganska intresserad av filosofi. Om än på en kanske ytligare nivå. Men i alla fall, jag läste den här boken till en kurs ändå. Och vi följer en karaktär som heter Zarathustra. Som tillbringar några år i ett berg. Och sen så går han ner för att berätta för människorna att de suger. Och sen så lyssnar de inte. Och då drar han sig tillbaka till berget igen. Och sen så tänker han att men jag kan nog berätta igen för människorna att de suger. Och så drar han tillbaka ner till människorna och säger att ni suger. Men av de här anledningarna. Och så gör han det några omgångar. Och boken är uppdelad i 4 delar. Back in the day så släpptes boken i 4 olika delar. Men nu har de satts tillsammans till en enda bok som är förvirrande och jag förstod inte så mycket, men det var lite kul att läsa. Nietzsche har ett väldigt, han har en sarkastisk ton i sitt språk och den var lite humoristisk ibland. Så ja, men jag klarade bara av att läsa typ 5 sidor om dagen utan att få härdsmälta gånger 1000. Så det tog mig någon månad att läsa klart den. Jag började läsa den i januari, kan jag börja påpeka. Och blev inte klar förrän i april. Men jag ger den 2,25 av 5 stjärnor. Nästa bok som jag läste var Red Queen av Victoria Aveyard. Och det här är en bok som har hissats och hyllats för mig av 2 människor som jag känner och en hel massa människor på internet. Och boken följer Mare som är uppvuxen och lever i arbetarklassen i ett framtida dystopiskt samhälle där en del av mänskligheten har utvecklats på ett sätt som har gett dem superkrafter. Och det som utmärker en sån här superhuman typ är att de har silverblod istället för rött blod, de vanliga människorna. Och den här förändringen då hos människor har lett till att de som inte har superkrafter, alltså rött blod, typ automatiskt har blivit slavar till de med superkrafter. Problem uppstår dock, och skandal uppstår, när det visar sig att Mare, som har rött blod, också har superkrafter. Och då tillfångatas hon av monarkin, som vill hålla hennes sanna identitet hemlig från resten av populationen. Och det är på så sätt som Mare från arbetarklassen blir förlovad med en prins. Jag tyckte inte om den här boken typ alls. Jag hade flera, jag kände flera bekymmer med den. Dels har författaren inget personligt språk eller vidare bra beskrivande förmåga, tyvärr. Det kan ju vara typiskt för en debutroman, vilket det här är. Kanske författaren inte har hittat sitt eget språk än. Så jag hoppas att det förändras vidare i serien. Sen så tyckte jag också att författaren satte en konstig takt eller pace på berättandet. Skummade över liksom de mer spännande bitarna och kanske fokuserade lite för mycket på de tråkiga bitarna. Vilket var ett minus för mig. Och sen så var karaktärerna för mig inte särskilt älskvärda. Huvudkaraktären var varken trovärdig eller lätt att tycka om. Och resultatet blev att jag helt enkelt inte brydde mig om vad som hände
med någon överhuvudtaget. Det som jag fann positivt med den var att handlingen är väldigt lovande. Jag tycker fortfarande att konceptet är liksom kul och häftigt. Superkrafter är ju coola, sådär. Så den här fick ändå 2,75 av 5 stjärnor. Vilket är ganska snällt för en bok som jag inte tyckte om så mycket. Men ja, det är den i alla fall. Sen så läste jag till april månads tema Death Most Definite av Trent Jameson. Det här är en australiensisk bok. Jag kan nämna att aprils tema var Ett skelett i garderoben. Och den här boken följer, vad heter han? Han heter Steven. Och Steven, han är en vuxen man som jobbar för släktfirman som Pomp. Och en Pomp är en som via beröring hjälper döda själar. Så när någon har dött så flyter deras själ omkring olycklig. Och då genom beröring så kan en Pomp föra vidare en sån själ till the afterlife. Problem uppstår när det som inte får hända händer. Och alla Pomps i Australien mördas mystiskt. En efter en. Och Steven inser att han måste bli lite mer entusiastisk i sitt arbete för att förhindra att hela Australiens Pomps dör och kaos uppstår. Jag tyckte väldigt mycket om den här boken. Den är väldigt charmig. Steven som karaktär, han är klumpig, han är kul, han har liksom skön humor. Handlingen var spännande. Ja, jag tyckte om den helt enkelt. Jag känner att jag kanske vill läsa lite mer australiensisk litteratur efter det här. För jag har några australiensiska böcker som jag läst och verkligen tyckt om. Så jag kanske ska fortsätta med det. Och ja, den här fick 4 av 5 stjärnor. Yes. Sen kan ni gissa vad jag läste sen. Jag kan inte. Haha. Men det var i alla fall The Magicians of Caprona av Diana Vinn Jones. Och det här är en del av serien The Chronicles of Christomancy. Jag tror man uttalar Christomancy. I alla fall, varje bok i den här serien är relativt fristående. Men de handlar alla på något vis om den här karaktären Christomancy. Christomancy är en titel som den mäktigaste magiken i sin tid tilldelas. Och han är inte bara, han eller hon eller hen, inte bara den mäktigaste trollkarlen utan också 9 liv. Så det är lite kopplat till så här katter och så. Och det här är en middle grade serie, just den här boken som är hälften av den här bind-upen. Utspelar sig då i den italienska delstaten, nej, stadsstaten. Någonstans i Italien som heter Caprona. Och här har det pågått ett generationslångt bråk mellan 2 magiska släkten. Och de hatar varandra verkligen. Men barnen från de här 2 familjerna tvingas att samarbeta när Caprona utsätts för krig. Eller kriget närmar sig Caprona. Och en viss fiende stiger i makt i staden. Den här serien är väldigt charmig. Jag har läst 2 böcker i den tidigare som jag verkligen älskat. Det är Charmed Life och The Lives of Christopher Chant. Jag tyckte inte om den här riktigt så mycket som de andra, men den är fortfarande charmig sådär. Så jag kan rekommendera serien verkligen. Och den här gav jag 2,75 av 5 stjärnor. Yes! Sen den sista boken som jag läste var Reptilrummet, vilken är den andra boken i serien om barnen borde läsa olycksaliga liv av Lemony Snicket. Det här är också en middle grade serie. Slash barnserie. Som följer de 3 syskonen Baudelaire som efter sina föräldrars plötsliga död måste flytta in med en annan vuxen. Och en av dessa är greve Olaf som är väldigt girig och han är ute efter de här barnens ärvda förmögenhet. Och han gör vad som helst för att få tag på den här förmögenheten även om det krävs att han måste ha ihjäl dem allihop. Så serien följer deras flykt från greve Olaf och
ja, men de försöker överleva helt enkelt. Och det är en charmig serie. Jag tycker väldigt mycket om berättarrösten som är kul och så här unik tycker jag. Dock känner jag att böckerna kanske är lite väl barnsliga för mig. Det är liksom en grej att läsa middle grade. Men det här är liksom steget under det i målgrupp i ålder. Och det är det jag känner att den saknar lite för min del. Att jag kan inte riktigt njuta av den på grund av det. Men den fick också 2,75 av 5 stjärnor. Yes! Så det var alla böckerna som jag läste den här månaden. Jag skulle säga att den bästa boken var Death Most Definite av Trent Jameson. Den sämsta boken var antingen Red Queen eller Så talar Zarathustra. Men de var, alltså jag tyckte illa om dem, eller tyckte mindre bra om dem av väldigt olika anledningar, så det är svårt att jämföra dem med varandra. Men de två hamnar på ungefär samma plats. Snyggast omslag. Red Queen har ett väldigt snyggt omslag. Men jag tycker också om omslaget på den här bind-upen av de här två böckerna. Så de är lite lika. Nu har ju halva maj redan gått, så det är lite sent för mig att så här announce maj månads tema. Men det är rosa i alla fall, så rosa omslag är det man ska sikta på. Om man vill ha koll på sånt typ i början av månaden så ska man följa min bokblogg som heter Cropper Books. Där har jag lite recensioner och sånt. Och lite andra kul inlägg.